har faktiskt haft det lite sånn här i det sista. Att visst är det något jag önskar mig att ska ske. Alltså att jag verkligen koncentrerar mig om det. Så sker det. Jag var bange för høyke. Skål for evig vennskap og evig liv. Theo? Theo? Har du lyst til at snakke om det, der skete i går? Når man tænker det værste, så sker det værste, Helene. Hvorfor ser du sådan?